mina vänner. Det är Socialdemokratiska partiet och SSU och övriga mötesdeltagare. Det är alltid samma glädje att få fira första maj med er. Särskilt glad och tacksam är över att få första majtala. Jag känner mig hedrad att stå här där så många stora svenska klasskämpar stått före mig och så många ska komma att följa efter mig. Inte minst känner jag så därför att min närvaro ju faktiskt här idag är ganska osannolik. Jag är uppvuxen på en ö i den här kommunen där de allra flesta röstar på Moderaterna. En av mina bästa lekkamrater brukade använda sosse som en allmän svordom. Men jag minns valet 2002. Då var jag 9 år och hela familjen satt framför tvn hemma i soffan och det var partiledardebatt. Och där var Bo Lundgren och han pratade om sänkt skatt, något som jag hade hört bara var bra för de rika. Men sen var det en gubbe till. Trygg och påläst började han tala om hur vanliga människor hade i sin vardag och om hur viktigt det är att alla ska med när det går bra för Sverige. Och jag sa till min pappa, jag sa, vem är den tjocka gubben? Pappa sa, det är Göran Persson, han är socialdemokrat. Jag sa, då är jag socialdemokrat. Jag är stolt över att tillhöra Hjalmar Brantings parti, Olof Palmes parti, Stefan Löfvens parti. Jag är stolt över att tillhöra det partiet som kräver att alla ska med i en tid då klyftorna mellan överklass och arbetarklass, mellan inrikesfödda och utrikesfödda, mellan rika bostadsområden och fattiga bostadsområden ökar, och de ökar inte av sig själva utan som ett resultat av en aktiv borgerlig politik. Jag vill ta ett konkret exempel som jag har hört från det fjärran Stockholm. Där minskade borgarna på budgetanslagen till skolorna i det fattiga området, Rinkeby. Lärartätheten sjönk, andelen elever med behörighet till gymnasiet sjönk. De duktiga eleverna packade och for till närmsta friskola för de förstod ju vartåt utvecklingen gick. Kvar i Rinkeby blev endast de elever som hade svårigheter och förstås Moderaternas valaffisch. Sveriges bästa skola ska finnas i Danderyd. Jag tycker att skolbarnen där förtjänar ett mer hoppingivande budskap än så. Jag tycker de förtjänar att höra att alla ska med. Eller ännu finare. Att alla människor ska ha möjlighet att förverkliga sina bästa stämningars längtan. Det vill jag ska vara vårt stora framtidslöfte på vår högtidsdag när vi nu går vidare mot nya djärva mål. Men det första målet som står framför oss är inte djärvt, inte nytt, inte radikalt, men heller inte självklart eller enkelt. Det är bevarandet av vår välfärdsstat i framtiden. Hotet mot det starka samhälle vi byggt upp kommer från två olika håll. Dels den högerpolitik som inte bara leds utan personifieras av herr Reinfeldt. Den högerpolitik han beskrev redan 93 i en bok, Det sovande folket. Svenska folket påstås vara mentalt handikappade. Välfärdssamhället en omöjlig konstruktion. De rikas skattefusk moraliskt riktigt och inte ett öre över svältgränsen i bidrag ska skattefinansieras. Om 2,5 år kommer det parti som givit oss 2 perioder av Reinfeldt att be om en tredje. Och vi är här därför att vi älskar det här landet för mycket för att låta de kommande 4 åren likna de föregående 8. Vi är här för att säga, nu räcker det. Men vårt samhälle hotas också av en annan typ av högerpolitik. Även om det tar emot att alls kalla det för politik.
Ett parti som gör politik av rädsla. Som sjunger klassamarbetets lov men samtidigt driver arbetare mot arbetare med en illa dold rasism. Vilka tänker jag på? Ja, jag tror ni vet vilka jag tänker på. Ni som är äldre än jag minns när vi på 90-talet upphöjde motståndet mot ny demokrati till ett kampmål. När vi svor till oss själva och till svenska folket att inte vila förrän detta fenomen slutgiltigt och kompromisslöst drivits ut ur det svenska politiska livet. Vi bestämde då att vi sträcker ut en hand till var och en som älskar Sverige, men aldrig någonsin, aldrig någonstans till någon vars företrädare dyrkar Tredje riket. På en del sätt har Sverige alltså blivit kallare. Människovärdet har tvingats till tvåfrontskrig mot rasism och mot nyliberalism. Men, kamrater, jag är övertygad om att vi klarar det. För i den osannolika berättelse som är svensk arbetarrörelses historia har det aldrig funnits någonting falskt i visioner och framtidstro och segervisshet. Miljoner människor bär ännu de visionerna och känner den framtidstron. Miljoner människor har fortfarande fräckheten att hoppas. Det är därför vi står här idag. Den 1 maj demonstrerar vi för gemenskap, för mänsklig värme, för socialism, sa Olof Palme. Och kamrater, den bilden lever fortfarande. I 5,5 år har det så kallade nya arbetarpartiet regerat Sverige. Så låt oss jämföra propagandan med verkligheten. Hur många moderater kan blicka ut över demonstrationstågen runt om i Sverige idag och påstå att arbetare, tjänstemän, ja hela den ekonomiska gemenskapen tågar med dem och inte med oss som levande vittnen på deras rörelses odödliga storhet? Var är sjuksköterskan som säger att hennes lön är för hög och hennes arbetskamrater för många till dem? Var är lärarna som säger att barngrupperna är för små? Var är de bemanningsanställda arbetarna som tycker att anställningstryggheten är för stark? Om de skulle utlysa torgmöte, vem kommer då? Den 1 maj demonstrerar vi för gemenskap, för mänsklig värme och för socialism. Det finns många människor i Sverige som verkligen inte förstår, eller säger att de inte förstår, vad som är den stora skillnaden mellan vår folkrörelse och de borgerliga partierna. Och jag vill säga till dem, låt dem komma hit. Vi är arbetarpartiet, ja visst. Men vi är också partiet som har en politik för att skapa arbeten. Moderaterna säger att i Sverige och utomlands, i högkonjunktur och lågkonjunktur, så leder sänkt skatt till att marknaden ger oss full sysselsättning. Vi svarar att med hög skatt och låg skatt, med rutavdrag och utan rutavdrag, med sänkt krogmoms och utan sänkt krogmoms har den misslyckats. Många ser dessvärre idag Socialdemokraterna som ett bidragsparti. Som lovar allt åt alla och vill att Sveriges folk i miljoner ska sitta hemma och se på TV och få betalt för det. Vi vill inte ljuga och vi vill inte bedra och ska därför alltid bestämt vägra att komma inför folket med sådana inbillningar och billiga löften till dem. I oss själva ensamt vilar framtiden för svenska folket. Och om vi lyfter vårt svenska folk genom deras eget arbete, egen utbildning, egen företagsamhet, bara då ska vi resa oss igen. Precis som våra förfäder inte heller fick välfärd Sverige som gåva, utan de skapade det själva. Vi ska kanske också fråga vilken regering i modern tid som lagt mest pengar på socialbidrag.
Om vi är ett bidragsparti, ja då är Moderaterna 40% mer bidragsparti. Om så varendaste svensk lurades att tro att det är sänkt skatt som skapar sysselsättning, skulle vi lik förbannat fortsätta förklara att det är god utbildning, forskning, infrastruktur, byggande, näringspolitik och satsningar i välfärden som skapar jobb och inte sänkta skatter. Och det skulle vi göra, inte därför att det är populärt, inte därför att det är det folk vill höra, utan därför att det är riktigt och sant. Och det, kamrater, det är något som moderater och så kallade prime sossar med sina reklambyråer och PR-konsulter aldrig fullt ut kan förstå. De inser inte att det här är fråga om något helt annat än bara ett borgerligt politiskt parlamentariskt parti. Om en folkrörelse som aldrig kan upplösas, vars medlemmar bara blir tätare av varje yttre tryck. Framför oss idag står den folkrörelsen. Inom oss brinner den folkrörelsen. Och bakom oss följer den folkrörelsen. Men jag vill avsluta med att säga att vi behöver mer folk i rörelsen och vi behöver mer rörelse i folket. Och därför uppmanar jag er idag, gå med i Socialdemokraterna, gå med i SSU. Det är inte bara så att alla får vara med. Vårt budskap är något mycket mer totalt och mycket mer radikalt än så. Vårt budskap till er idag är alla ska med! Tack så mycket.